Verdi, och har vi Thomas Mattias från Rättvisa partiet, socialisterna i Stockholm. Varsågod Mattias. Den här ambassaden har nu även det svenska migrationsverket tvingats erkänna att de här spionerar. De spionerar och övervakar sina egna medborgare här i Sverige. Och den information de skickar vidare till diktaturen i Iran kan vara dödlig. Den iranska diktaturen är livrädd just nu. Ända sedan 2009 då demokratiprotesterna spred sig över hela Iran och skakade om den iranska regimen, så har Iran, situationen i Iran varit, ja, låt oss säga att det kommer inte kunna återgå till någon form av lugn eller stabilitet. Och den här regimen känner till det. Och vad vi såg då, 2009, det var ju framförallt ungdomar och studenter. Stora skikt av ungdomar som var ute och krävde demokrati. Men vad vi ser nu, det är arbetarkamp mot privatiseringar, mot fabriksnedläggningar.